Hej och välkommen till en Let's Play-serie där jag spelar Far Cry 5 Arcade. Och den här gången är nivå baserad från spelet GoldenEye 07 men kallas istället Golden Cry. Och det här är nämligen två nivåer från spelet, Archives och Streets. Jaha, det här händer ibland på vissa ställen av de här spelen att man ser från det här perspektivet. Get documents. Free Natasha, det vill säga Natalia från GoldenEye 07. Chase Trevelyan, nämligen Trevelyan. Just gotta make it through. Ja, det här kommer jag ihåg och här får man ju, här pratar man med två vakter och sen kommer det en vakt som beordrar att avrätta spelaren. Och man har ju också sin klocka där man också kan fånga sitt vapen. Och jag gjorde så här i originalspelet. Jag stod kvar där och väntade på att fienden skulle dyka upp här. Det var min bästa lösning. Ja, är det fikarummet det här? Ja, det är mycket som röker här. Så ska vi försöka befria Natasha, eller Natalia som egentligen heter. Och här brukade ju Natalia springa hit efter att ha befriat henne från det där rummet. Här har hon spelat mycket detaljer. Mycket grejer. Åh, ammunitionslåda, precis som jag behöver. Ja, kläder som behöver tvättas ser jag. Nej, jag ska nog hellre gå ner för trapporna. Nej, det är inte den här vägen. Här är det. En kul detalj i det här rummet är ju här som man möter Dmitri Mishkin. Som man måste möta i en... För att slutföra uppdrag med något dokument från ett skåp. Om jag kommer ihåg det. Kom igen nu, vart... Vart ska jag gå? Här är det.
Åh, där är du, Natalia. Och nu är det dags för mig att sticka härifrån. Och som ni har märkt så finns det ingen stridsvagn, så istället får man använda annat fordon. Så får det presentera stridsvagnen. Och enligt Krollywood, skaparen till de här nivåerna, så är den här lite kortare för att det är, finns inte tillräckligt med plats. Var något han förklarade. Finns det någonting här? Bara eld och lite trasig möbler där. Och det är ju här också man möter Valentin Sokatska, som man är tvungen att möta på en högre svårighetsgrad. Och här måste man vara försiktig när man kör, för en del fiender är beväpnade med raketgevär, så jag skulle nog vara försiktig att köra med bilen här. Snacka om detaljer. Faktiskt, det här är ju väldigt bra gjort. Oh, här måste man vara försiktig. Där var jag nära att dö. Någon gång. Och här är en liten rolig easter egg som spelaren lade till. Var beredda, vad tror ni på? Det är nämligen E.T. En av Steven Spielbergs mest berömda filmer om en pojke som hittar en utomjording. Find you, man. Go.
Kom igen nu. Nu kör vi härifrån det här stället. Wow, en dålig explosion det där. Så nära till nästa level. Ja, det var väl ett häftigt spelbana det här. Mycket detaljer och en kul Easter egg till E.T. Jag hoppas att ni gillar denna video och se gärna min andra video där jag spelar Far Cry 5 Arcade. Vi ses!